Mordet på 16-åriga Jakob Hall har skakat Örkelljunga. Jakob hittades svårt misshandlad i helgen vid en gångtunnel. Han fördes till sjukhus, men hans liv gick inte att rädda. Nu har en insamling startats av Jakobs vänner. Detta för att ge föräldrarna möjlighet att ge Jakob en fin begravning. Bakom initiativet står 16-åriga Savanna som gick i samma klass som Jakob under högstadiet. Vi vill hedra Jakob så mycket som möjligt, säger Savannas mamma Katarina McLaughin. Varför misshandlades Jakob till döds? Det är något internt på orten, säger polisen till Helsingborgs Dagblad. En 16-årig pojke sitter anhållen, misstänkt för mordet på Jakob.